dagen? Var? Vad? Ja, var också för den delen. Målet för dagen är att få gå i regn första gången. Jag tycker att det är skitjobbigt. Nej, men sen så vill vi försöka ta oss bort till foten av Nijak om vi kan. Ja, det är som du sa i glasskogen, det stånkar på. Ja, det kan inte vara något svårt. Det är bara att gå. Ja. Men jag ska baga. Baga mitt fotbollsbröd. Det går ju inte att vara ledsen med den där människan. Det ska bli så jävla spännande. Tänk om det inte går. Då har ingen folk att spela iväg. Nej, det är hårt i vildmarken. Ja, det är inte lätt. Inte alls. Det regnar och grejer. Första vandringsdagen. Vi tvärs över denna sjön. Och så ska vi upp rakt fram där emellan de dimhöjda bergen och det stora bergen i sig där borta. Så ska vi rakt upp och runda det högsta bergsluttningen och så upp bakom detta massiv. In i dimman. Och tältplats där bakom. Långt över någonstans. Det här blir nog bra. Vi kommer nog se skitmycket. Utsikten blir nog fantastiskt bra. Blir det inte det? In i dimman? Ja, ungefär. Ja. Vi kör en sån kväll. Det känns att solen håller på att spicka upp. Ja. Jag är helt på allt. Det kommer bli en fantastisk dag. Ja, jag har höga förväntningar på utsikten. Riktigt. Sidan. Ja, det är det. Det är så jävla bra väder. Ja. Så vi ska följa led. 7.56. Vad sa du? Klockan är 7.56. Det är riktigt bra tid att starta. Jag har startat klockan. Har du gjort det nu? Ja. Vi har gått 0,00 kilometer. 40 sekunder. Åh jävlar! Snittnivån just nu är 0. Då drar vi. Första rast, eller turens första rast är det ju. Ja. Och vi har lämnat leden och gått vilse. Klockan är 20:10 och vi har gått 2 timmar 22 minuter. 7,25 kilometer. Då sitter det jävligt gott med en Med kopp. Nej, då inte alls. Och då är det jävligt gott med en apelsin och en kopp kaffe. Många apelsiner.
hade varit jättetrevligt. Jag säger det. Vi kan se det vid lunchen. Ja, Köttar vi då? Lunchen blir vid högsta punkten. kul när det är högt. Alltså där. Ja. Det är en liten sjö där. Det här är fantastiskt. Ja, det är det fan ta mig. Vad blir det för smörigt för dig? Spaghetti bolognese i kemisk påse. Magnus? Jag har inte riktigt kommit så långt, men Det är laps. den här. Lapskoj. Kylling i Uretaue-sås. Det lät som en dinosaurie. Åh, skönt att ställa sig upp. Ja, fy fan vad härligt det skulle börja gå. Vad sa du? Det är ju typ en fjärdedel bara av hela sträckan. Om vi skulle... Av dagsetappen. Ja. Ja, det är ju inte långt alls. Fy fan. Vi har ju gått på riktigt bra. Det gjorde vi innan då. Och solskenet kommer i ryggen nu och jagar oss. Det var resans första vad. Ser väl inte så jävla dramatiskt ut, men kallt är det. Känns det? Ja. Manges stackars nötter. Känns på sig att springa. Hur känns det för dig? Skitbra. Riktigt bra. Du är så jävla snygg. Tack. Speciellt nu. Jag måste ha sett riktigt snygg ut i vadet utan brallor. Ja, det var en hel del charmerande vinklar kan jag ju säga. Nej, jag ser så jävla stål. Mange fick sig minst av. Blev fast mellan två block där nere när jag tappade balansen, så den pallar inte för det. Där vi har tagit oss över. Kom därifrån. Fan kungligt, tack. Det blir längre än den här. Ja, men det är. Längst efter. Vi bryter av den och så blir den längre, det är fan bra. Nej, ska vi få lite värme. Fan, det går bra nu. Ser så jävla snabb ut hela tiden. Vad måste vi ta oss över här? Nej, vi måste ingenting. Jag tänker vi måste sova. Ja, det måste vi. Har du den igång? Jajamän. Kan du kolla här? Det har gått 9 timmar och 5 minuter. Klockan är 5. Vi har gått 19,63 kilometer. Och vi befinner oss just nu 800 meter över havet. 2,2 kilometer i timmen i snitt över dagen. Det är helt okej. Det får vi lov att säga. Det är bra skit. Idag ska vi vandra in i Rotesvaggen ner till den gamla, vad heter det, Skarjastugan. Ja, det är den stugan med nödtelefonen. Och utedass. Vi kan bajsa där. Ja, det kan vi. Vi kan bajsa där. Det ska finnas ett dass. Jag får sucker upp den som ligger i pipen nu då. Nej, det är dit bara. Sen imorgon blir det världens utflykt. Fan vad härligt. Frukosten på gång då. Ja. Mixad gröt kan vi väl kalla det.
Ja, det är gröt från alla tre parter. Det är nog en härlig cocktail av smaker. Jag tror det kommer bli riktigt gott. Jag tror det kommer bli skitäckligt. Optimismen är som bortblåst. Och det är solsken idag, det är skitkul tycker jag. Ja. Fan, det har ju... Jag tycker själv att vi har dragit igen där ute nu så vi inte ser längre. Så då blir det ännu en till överraskning hur ser det ut efter frukosten. Ja, Eller hur? det gör det. Ja, så här är utsikten från morgonen. Typ, vad kan det vara? 7, halv 8. Där borta skulle vi ha haft ett jättebergsmassiv Akka. Det ser vi ingenting utav. Hela vägen här hade vi haft likadant. Riktigt stort och fint. Hela vägen runt här. Och där ser man lite grann hur det kommer ur dimman och ner. Här är dalen vi ska in i idag. Och här hade vi haft världens största berg precis vid vår tältplats. Men det ser vi absolut ingenting av. Så här ser förutsättningen ut idag. Jag tror det blir jävligt fint att gå. Snöar gör det också, men det har ni säkert sett. Ja, vi har lämnat vår första tältplats. Snön ligger på backen. Kör full påklädnad. Regnkläder. Men vi har jävligt goda förhoppningar på bra väder idag. Det börjar spricka upp. Ska in bakom kullen här. Nysnö på bergvägarna. Det är så jävla häftigt. Nu har det spruckit upp. Nu är det fan ta med solsken. Och vi går in i Rotesvagge. Mellan bergen där borta. Borta för Mange och Mange. Detta berget som ni ser framför er nu tänkte vi försöka ta oss upp på och få lite utsikt in i dalen dit vi ska senare. Ser ni Mange där borta som perspektiv och berget bakom. Vi tänkte att vi skulle få en utsikt när vi kom upp hit. Hej! Alltså det här är så jävla sinnes. Tjena, här tar jag mig hem. Ja, så här ser det ut. Där är dalen vi ska gå ner för. Glaciären. Och den vägen som vi hade som alternativrutt att gå upp till vänster i den dalen. Men det sket vi idag så tog vi det här berget istället. Det var ett klokt beslut. Eller? Mycket. Där blir utsikten från tältplatsen. Just det. Dit är målet. Men först ska vi ner i den dalen. För att klättra upp på ett berg här bakom och sen gå tillbaka upp. Och in där.
Så har vi vädret dag 3. Dag 3 ser ut så här. Det är nästan för bra väder för att vara sant. Vi är nere vid Smaila-träffen. Jag gick en liten bit extra, så den är där borta. Så det är därifrån vi kom. Idag ska vi förbi Mange. Lämna väskorna här borta i solskenet. Och sen ta en topp uppåt det hållet. Känns bra? Känns jävligt bra. Fy fan vad skönt. Rätt fint väder idag. Ja. Nu har vi fått första blicken på berget. Dagens bestigning. Det är den ni ser rakt fram som är lite flortjockrad på toppen där bara. Därifrån hoppas vi kunna få en riktigt bra utsikt mot de andra dalarna som ligger ut därifrån. Lilla stenen som vi såg där bortifrån, som inte är så jävla liten. Så vi ska runda den här, sätta oss i solväggen, ta en fika, käka choklad, ladda upp inför toppen som är i bakgrunden där. Jag krigar oss ner för den här slänten. Snart ner i dalen igen. Det var fan svettigt ett tag. Riktig puls. Eller hur gubbar? Så tillvida, så nu är det bara att försöka hitta en tältplats här nära sjöarna innan regnet kommer. Får se om vi hinner klara det. Vi försöker. Så där, vi påbörjar dag 4. Tredje natten. Inte lika tur med vädret idag, men humöret är på topp. Så vi får se. Jag ska in i dalen, runda kullen där borta. Klämma på en renstuga på vägen.
Så vi ses där. Men blåser friskt. Nice. Så då är vi på tältplats 4. Fint väder, jävligt fint. Det är fint där borta i alla fall, soligt. Blå himmel, sol bakom molnen, men snöblandat regn där vi är. Men så är det. Upp för den höjden är det vi ska. Om vi ska upp dit imorgon. Om det är fint väder. Annars så är det ner bland bergen här borta. Som är lite lägre men som är mycket lättare att ta med packning och grejer. Så vi kan ta dem på vägen tillbaks. Så påbörjar vi vår tillbakaresedag en dag tidigare. Så har vi lite tid att leka. Där är området. Tältplats 4. Dagens utmaning. Ska gå längst kammen här. Och ta den vita toppen där. Det ska vara en vansinnig utflykt. En riktigt fantastisk utsikt. Så vi får se. Vi ses på toppen. Okej. Väderleksprognosen från Sarek just nu är klart oklar. Det är kraftiga vindar så jag föreslår att vi går ner och äter pannkakor istället. I tältet. Ja, det tycker jag är en bra idé. Kolla här. Med tanke på er, morfar, nära och kära. Och med tanke på utsikten. Så nu blir det ingen mer mysdag. Jag rev tältet. Jag käkar Manges pannkakor. Ja. Vi käkar frystorkat. Tror vi. För sista gången vi hade det i halsen allihop. Så vi bestämt att vi kommer käka gröt hela vägen till Saltoluokta. Säg klockan.
Vi har startat klockan. 13.30 är det nu. Vi stannar om 50 minuter och ser vi mer. Det låter skitbra. Övernice väder. Så ut mina solbrillor. Solväder varenda dag. Riktigt fint. Rätt fin fikaplats. Solen kommer där borta. Fältplats 5. Efter en avbruten nedbestigning så gick vi ner under den här klippan hit, tog en tältplats. Ja. Och ska imorgon ge oss upp på högslätten här. Och vandra ner mot Salt- och luktarstugorna. Vi har 2 dagar på oss att fixa det. Ja, bara kaos. Bara blött. Bara storm. Men nu tar vi alltså den höjden där, helt enkelt. Så rundar vi in den ifrån höger. Så går vi längs kammen sen under dagen. Och sen över dit då. Nice! Riktigt nice. Hur känns det? Riktigt bra! Vi har toppen här va? Vi tar oss över tillsammans. Fy fan vad bra jobbat! Vi kommer lämna såret bakom oss nu va? Det är hela såret där. Ja. Det blir typ hejdå nu då! Ja, när vi kommer upp här så är det sista gången vi ses. Ja, vi kommer inte äta sen. Fy fan vilket härligt väder vi fick! Full regnbåge! Ja jävlar! Åh fy fan! Väder!
1511 meter över havet nu. Riktigt nice! Åh, sista tältplatsen. Det går fan inte att klaga på ens vardagsrum alltså. Vad säger du? Det är så när han försöker sig på dina uppgifter, vet du.